Tack så mycket, Jane och Glenn. Glenn Öst, ja, förbundskapten 1989 när Sverige vann högst sensationellt. Framförallt med tanke på finalsiffrorna den gången, 5-0 i Dortmund. Då var det bäst av 9 matcher. Vi börjar match nummer 3 nu. Wang Tao, den lille, lätt knubbige kinesen, som många kanske kommer ihåg ifrån Chiba VM 91. Då han spelade i final i dubbel tillsammans med Lu Lin. Det var ju då Peter Karlsson och Thomas Ronskele vann sitt VM-guld. Det var ju också en sensation. Kanske den allra största 91 faktiskt. Wang Tao är 25 år gammal. Hans största merit i dubbel kom sedan året efter 92. Vann OS-guldet. Han har VM-guld i mix. Och han slog 3 svenskar i Japan nyligen. Bland dem Jörgen Persson. Senaste mötet alltså vann Wang Tao. Jörgen har en seger på Wang. Det är alltså 1-1. Mer har de inte spelat mot varandra. Jörgen 4 på världsrankingen. Wang Tao 8:e man. 4-4. Jörgen i ledning. Jörgen har i VM hittills i lagspelet foten 6-2. 2 förluster. Gassien och Li Gunzhang. Men igår, seger mot Li Gunzhang. Imponerande seger. Wang Tao har en lite bättre kvot. Han har 7-2. 6-6. Wang Tao är ju en kille som ofta kontrar på motståndarens hårda bollar. Det är viktigt för Jörgen att hålla variationen både i fart och skruv. Så att inte han kan ställa in sig. Väldigt speciell stilen här, Wang Tao. Högerarmen åker upp ibland när han slår backhand. Titta där. Ja, det gör han för balansens skull. Han vill ha upp sin vänsterhand till racket rätt så högt för att trycka ner bollen med den korta nabben. Och då drar han upp armen samtidigt för att få balans. Här har vi alltså en lirare som har nabbarna utåt på ena sidan. Det är på den röda racketsidan. Men inte långa nabbar som defensivspelaren Wang har, utan det är ganska korta. Och så har han då vanligt racketgull med på den sidan som han slår sin fåra med. Han snurrar lite grann också ibland. Nej, det gör han inte. Inte så nej. Skönt att Jörgen fick den poängen. Det här vann Wang 6 poäng i rad. Ja, det är bra. Det är bra att spela 2 gånger ut i fåran mot Wang Tao. Han drar sig ofta mot backhandhörnen efter första fåranattacken. Kan räcka med en attack där också på fåransidan. Hans räckvidd är ju lite begränsad. Det är hans svar ömma punkt långt ut i fåran. Och han har fått stryk de matcherna. Han har fått stryk jag sett mot Kang, sydkoreanen. Han attackerar honom hela tiden där ute. 10. Mycket bra serv, vad gör du? Sido överskruv. Bra serv där också. Ja, sido underskruv. De ser likadana ut, de bägge servarna för Wang Tao. Och då blir det svårt. 4-1 i Jörgen Sorgen, nummer 2, i första set. Har vi nytillkomna tittare, ska ni veta att VM-finalen i bordtennis i Skandinavium, i Göteborg, står 1-1. Peter Karlsson vann första matchen för Sverige mot Wang Hao. Mavenge vann den andra mot Jan-Ove Wallner. Bra duell. Well.
Han ger ett stabilt intryck, Magnus Hau, tycker jag, i den här matchen. Koncentrerad. Jag har sett honom ett antal matcher här på nära håll. Men hela tiden har man intrycket som man fick i Chiba, när det var han som förlorade dubbelfinalen. Men han har inte dåliga nerver längre. Han är stabilare. Tycker väl att i Chiba var det Peter och Thomas som vann dubbelfinalen, kan man säga. Men jag förstår vad du menar. Det var han som i alla fall sviktade de två kineserna. Han blev lite spänd, ja. En lite speciell situation för de här två spelarna. De är alltså, de har väntat ungefär en och en halv timme på att få spela matchen. De värmer upp i god till fram till klockan 19 och får inte spela för en halv nio. Det är en lång final. Oväntat lång. Oj, vilken duell. Blixtrande duell. Det är en mycket lång. Det var två riktiga rysare. Två tunga matcher inledningsvis. Inte minst den första då. 35 minuter lång alltså. Och Peters match. 13-16. Så här dags kunde det faktiskt ha varit slut. På ett sätt. Med andra matcher. Ja, det är en bra final så långt. Och ovisst. Ja, det gäller att hitta den längst ut i forehand. Inte mitt på forehand. Där har han varit bra nu de sista bollarna. Lite längre ut så han får ta en liten förflyttning till. Då blir han, har han dålig räckvidd. Lika ofta som du tjatade på Wallner och Peter att spela i fickan, mitt i bordet. Lika ofta vill du att Jörgen ska spela lite mer diagonal. Ja, långt ut ifrån. På Wallner. Ja. Skjuter Wang Tao på Jörgen från fåran till backhandsidan innan Jörgen slår ut sin backhand. Kraftiga ben har han. Ja, han är kompakt. Mycket stark. Kompakt kines. Strålande, servitur. Attack från Jörgens sida. Bra riktning också. En serv kvar i första set för kinesen. Och då slår han för första gången en serv i nät. Det är rätt så typiskt. Jörgen gör en så bra servitur på förra bollen till 17 lika. Där han använder att Wang Tao serv blir lite för lång. Då vill han göra den extra kort och slå den i nät. Ja. Första gången jag ser ett böjt huvud här på Wang Tao i matchen. Det är lite störd här nu, tror jag. Och där gör han bra. 18-18. Jörgen vill alltså inte spela för hårt i Wang Taos backhand. Men samtidigt får han inte backa för mycket, för då får Wang Tao vinkeln ut i Jörgens forehand. Så det är... Strålande spelat av Wang Tao där. Vänder försvaret till en mycket fin anfall. Och backar inte en centimeter. Jörgens backhand diagonal. Kinesen tvingar att flytta på sig. Det är 19 lika i första set. Jörgen har två servar till. Bra servar nu. Gärna attack som jag ser det. Tvingades försvara sig Jörgen, men han vinner poängen. Ja, han vill alltså göra mycket överskruv mot Wang Taos backhand om han spelar där. Inte för snabb boll, mycket överskruv så att han inte kan trycka till och använda Jörgens fart. En setboll för Jörgen. Nät och in, direkt efter serven. Den serven var för lång. Ja. Jörgen vill alltså att det blir två stöt. Andra stötsen så långt ut på baslinjen som möjligt. Och då är det lätt till att den hoppar ut. Och det utnyttjar Wang Tao mycket bra gjort i detta läge. 20 lika.
imponerar Wang Kao. Nu har kinesen sin första setboll. Nät. Från Jörgens backhand. Jörgen signalerar för lite tur och Wang blir överraskad. Så det är bra när Jörgen får lite överskruv på sitt backhandspel. Och då hoppar bollen till lite också på Wang Taos sida. Setboll nummer två för kinesen. En serve han bjuder på i 21 lika. Fräckt. Ja, en kickserve som det kallas. Bollen hoppar alltså till i fel stött som man säger. In i Jörgens armhåla. Setboll nummer två för kinesen. Detta första set kan vara avgörande i hela matchen. Kan vara. Detta är i alla fall det längsta setet i hela VM-finalen så här långt. 22 lika. Bra servitur av Jörgen där. Nu har han övertaget. Ja, det är bra. Wang var på väg fram, men kom aldrig fram. Han hann aldrig fram till bordskanten. Setboll nummer två för Jörgen. Som har serven. Bra serv nu. Han är seg den lille Wang Kao. Tur från Jörgen. Nätrullar så att den är helt omöjlig. Vilken tur han har. Ja, och nu har den tredje setbollen. Ja! Starkt av Wang med den serveturen där. Direkt hela tiden spelar han. Han vill alltså flytta på Jörgen så mycket som möjligt. Jörgen tar en liten chansning i sin backhandsmatch, men han kan sätta dem i trängda lägen. Ut. Och då har Jörgen setboll nummer fyra. Det står 25-24. Jörgen spelar bestämt i trängda läger, det är bra. Lätt. Nätsor. Knappt skönjbart. Jörgen på setboll nummer fyra. Ja, det är skönt att se. Han spelar alltså bestämt. Han vågar för att vinna. Han håller inte igen. Han attackerar. Och det är rätt så signifikativt. Nätbollen som kommer. Man ser inte hur han satsar med handleden i den. Ser vi sista raka på han. Kommer runt perfekt. Vi kan spela två i backen, säger Tunström. På honom direkt. På honom direkt, ja. Ja, det är en tung match det här. Den är lite överraskande tät, måste jag säga. Kineserna har imponerat. Och det här är den tänkta, logiska finalen. Det är drömfinalen och allt det här. Men de ger svenskarna ett rejält motstånd alltså, ja. På svensk hemmaplan. Kineserna är bra. De är mycket klart bra, bättre än i Chiba för två år sedan. Oj, oj. Klart mycket bättre. Titta där. På den lille Wang Ta. Nu får han... Ja, han klarar den. 26-24 till Jörgen i första set. Och nu har den här finalmatchen pågått i en och en halv timma. Vi har bara kommit två matcher och sex set in i denna VM-final. Bjuder på fantastiskt försvarsspel. Sen när han får luckan så vänder han det till en dödande attack.
Jörgens första servemiss, nät och ut. Synd, för den hade överraskat Bang Tao helt. Det var en lång serv, nästan den första långa han gjort. Ja. China one. Det är märkligt, Kina har alltså inte en enda penfattspelare i finallaget. De har en på bänken, den nya 19-årige kinesen Liu Guoliang. Inte en enda. Men ändå spelar ju Wang Tao lite åt det asiatiska hållet till, trots sin handskakfattning. Håller bordet. Han håller bordet och han använder ju sitt backhandsida som en backhand push nästan. Han trycker ner bollen, det är väldigt svår att få upp. Tung känns den. Spela kompromisslöst, vik inte en centimeter från bordet, för kommer han bak då är han relativt sårbar. En enda gång i första set, så vitt jag kan minnas, så var kinesen längre bak än en meter. Ja. Det var på slutet i första setet. Och vann Jörgen på en. Den här överskrudden på backen som jag talade om i första set som blir effektiv. Jörgen Sörgen nu. Där använder han sitt nabbgummi till att störa Jörgen i djupled. Bollen blir dör alltså efter stöd, så Jörgen måste jobba framåt för att kunna få upp den bollen. Ja! Det där är Jörgen Perssons specialvapen. Det är första gången jag under detta VM ser det slaget från Jörgens sida. Har du sett det? Nej, det har jag inte. Han är alltså under nätet nästan när han slår in den. Det är ett viktigt slag för Jörgen att lyckas med. Det brukar stärka hans självförtroende omedelbart. Ja, Wang Tao känner ju att poängen var vunnen och så får han en sån rekyl. Ja, flytta på Jörgen, ideligen. Jörgen nästan halkar i förflyttningarna på den här gummimattan. Som ligger här över det extra trägolv som finns. Så vinner Wang den poängen också. Det är 6-9. Jörgen förlorar sitt andra servegame här. Det verkar som Wang kan läsa Jörgens attacker bra nu. Han anticiperar, han ser vad Jörgen slår hem. Det är viktigt att variera spelet. Kanske hitta fickan mitt i bordet någon gång och sen variera på det. Bra servitur. Lätt. Ett serv. Attack direkt från Jörgens sida. Var lite bekymrad. Tog lite längre paus på sådär. Bra servit av Wang. Så han otur. Nät ut. Bra förflyttning av Jörgen ut till forehand, svår boll. 3 poäng i rad har Jörgen tagit det. Den kommer han inte riktigt åt. Han gör alltså sina servar så att andra studsen ligger så nära kanten som möjligt. Jörgen vet inte om den studsar en gång eller två gånger på sin egen sida. Jörgen har alltså första set. 26-24. Här är underläget 2 poäng nu. Mitt i detta andra set. Nine,
10, 12. Bra variation. Lite lösare. Snabbt ut. 10, 13. 4 poängs ledning. Första ledningen för Wang Tao i andra set. Ja, 10-13 står det. Förlåt mig. 10-13. 3 poängs ledning. 10, 14. Jag var lite för snabb i min kommentar. Ja. Nu är det 4 poäng. Ja, det förutsåg det ändå. Det värsta är att jag är lite rädd för att det kan bli ett avgörande set. Jag är mycket rädd för det. Lite tur där för Wang. Han vann den senaste poängen. Tycker jag att det blivit kanske lite för mycket spel mot Wang Taos backhand. Han kan stå relativt still och spela, styra Jörgen, flytta på Jörgen. Kanske lite mer bollar ut mot forehandsidan. Där ja. Så sitter inte backhand från Jörgen. Det är 16-10 till kinesen. Nät ut. 16-11. Mycket bra spelat, Jörgen. Härlig duell. Backhand. Riktig backhandstänkare. Mycket stor risk för ett avgörande set även i denna tredje singelmatch. Så att Jörgen har serven nu. Bra serv där. Den serverturen var en av de högre som Wang Tao har presterat hittills. Sida, underskruv. Överskruv. Överskruv. Därför stiger den uppåt. Nät ut. Det är Wang som har initiativet nu. Han styr Jörgen långt ut på forehandsidan och använder sina korta nabbar för att trycka ner Jörgen. Bra undanläggning av Jörgen. Han följer upp med en forehand i samma hörn. Nu var Wang alldeles för långt från bordet. Oj. Snyggt spelat. Men Wang är bara 2 poäng ifrån kriteringen till 1-1. Märklig boll där. 15-19. Bra tempoväxling av Jörgen. Wang väntar sig en snabb attack i mitten och gör en lös, inte så mycket överskruv. Det blir svår att vända på honom. Lätt. Lätt sör. Det är 5 stycken setbollar för Wang Tao. Som har stöd. Trevligt stöd i Skandinavien. Tror en liten rövare kinesiskt bra. De returerna är mycket bra. De långa djupt ner på Wang Taos forehand. Bra serv. Bäddar för setsegen. 21-17. Vi har 1-1 och vi har ett tredje och avgörande set även i denna singelmatch. Du, jag sitter och tänker på den första matchinställan. Där var alltså Wang Hao 2 poäng från att ge Kina ledning med 1-0. Det kunde ha stått 2-0 till Kina nu. Det bara understryker hur viktigt det var att Peter Karlsson vann den första matchen. Ja, det är kunde Kina varit ett enda set från en 3-0-seger. Ja, det är inte säkert att man vänger, det spelar så avslappnat eller. Nej då, det är riktigt. I andra matchen, det blir hypotetiskt. Aktuellt, klockan 21. Flyttar inte ens en VM-final på. Matchen
kommer att fortsätta i tvåan. Jörgen är ju den som får jobba mest så här långt i matchen. Ja, det är ju Vangtaus spelstil också. Försöka styra spelet från sitt backhandhörn. Låta motståndaren springa. Använda sina korta nabbar. Kai Shenhua, förbundskaptenen i kinesiska, står alltjämt kvar och snackar med Vangtau. Kai Shenhua som alltså vann lotten. Den viktiga lotten och som sedan överraskade, för att inte säga lurade, svenskarna genom att placera Vangtau som etta. Och den är Vangtau som tredje man. Tredje mannen spelar alltså bara en singelmatch. Det blir inga fler framträdanden här för vare sig Jörgen eller Vangtau. Men det här är deras enda match i VM-finalen. Flytta på Vangtau i backhandspelet, inte spela varje boll på racketen utan ge den lite grann in mot mitten. Sweden 2-3. Bra duell. Bra placerade bollar från Jörgens sida. Intressant att se avståndet från respektive spelare till bordet. Vangtau är max en halv meter ut. Jörgen ofta en och en halv, till och med två meter ut. Det beror också lite på att Jörgen är så pass mycket längre än Vangtau. Han behöver mer plats att spela. Poänggivande serve. Viktigt. En serv till. Bra serv. Där kom den här serven som man missar i föregående set. Ja, det är fräckt gjort. Man måste våga. Jörgen kan inte gå in och spela säkert och vinna en sån här match. Utan han måste vara tuff. Våga spela svåra bollar. Där var kinesen. Metern bort. Och till slut inte hemma i sitt förhandhörn. Det är inte lätt att hitta de här luckorna på kinesen. Mycket bra serv. Andas ut sig ner precis på den vita linjen. Det är så lätt att slå handen i. Ja, man måste försöka börja lite över bordskanten för att inte slå i handen. 7-6. Wallner slog ju som en finger på SM i Landskrona nyligen just i sånt här läge. Besvärande skada. Det hände också under EM-finalen i dubbel. Det hände också Wallner den gången i Stuttgart våren 92. Men det är bra att Jörgen fortsätter att attackera på de här halvlånga servarna. Det är ett måste för han ska kunna vinna. Där var en punkt i skära. Jörgen har ledningen. Märkligt. Det är samma karaktär på den här matchen, ja, som på tätt, de två innan. Ja, det är tätt, tätt. Mycket, mycket täta fighter. Svårt slag Jörgen lyckas med. Du måste stärka självförtroendet. En rak backhand loop på en hårt underskruvad boll.
Och så tar han poäng på serven. Det är viktigt. Sidbyte. Jörgen i tvåpoängsledning. Ja, det skulle vara skönt att få ett litet ryck från Persson. Bra serv. Vilket läge han fick. Den bollen var nästan en halv meter upp. Ja, han gjorde en bankhausad kan man säga. Den är halvlång. Man tar, är på väg att attackera och dra toppspin på den. Men den var kort och han får gå in, missbedömer den och lägger upp den ganska högt. Viktigt läge utav matchen. Det är ungefär som halvtidsvilan i fotboll. Psykologiska poäng precis innan tillbytet. Ungefär som efteråt. 12-8 nu. Jörgen gör alltså 4-1 i det servegamet. Går upp i en 4-poängsledning. Bra lång serv utav kinesen. Att Jörgen klarar ut den situationen. Underbar. Fantastisk pingis nu. Krävs alltså en kanonboll för att vinna poäng. Och tidigare. Det här är alltså VM-finalen i bordtennis i Skandinavien och Göteborg. Det står 1-1 mellan Sverige och Kina. Och vi är i avgörande sätt mellan Jörgen Persson och den här kinesen, Wang Tao. Kinesen vann det första. Vann andra sättet. Jörgen vann det första med knapp marginal. 26-24 till Jörgen i första set. 21-17 till kinesen i andra. Och 14-11 nu. Fortsätta spela tufft nu, Jörgen. Våga överraska, kanske med någon lång serv. Härlig stämning. Fint stöd. Poängsledning igen för Jörgen. Långsorg, där kom den. Och så kunde han inte utnyttja den. Nej, men det gör också att han får lite bättre utdelning på den korta. Wang Tao kan inte bevaka bara kortsorg hela tiden, utan måste hela tiden i bakhuvudet vara beredd. Och Wang Tao backar ut lite grann nu, du. En aning. Ja! Små nyanser, små skillnader. En 5-poängsledning igen. 4 poäng till krävs för att slå denne kines. Ja! 17-13, servbyte. Av kinesen. Fantastiskt bra ut i detta lång, läget. Lång, fräck, svår. Det är motsatt effekt för Jörgen. Han vågar inte gå in på de halvkorta nu. Ja! Nät ut. Jörgen är 2 poäng från att i Sverige ledningen med 2-1. Fina servreturer av Jörgen. Bestämda. Lägger under hela racketen och får mycket underskruv. Det är 6 stycken matchbollar för världsmästare Persson.
Det är fem kvar. Sweden 2015. Nu har han egen sorg. Det känns som en trygghet. Ja, han har servat bra. Viktigt att de blir korta. Fyra matchbollar kvar. Det är Jörgen som styr spelet. Det är Magtau som reagerar på Jörgens bollar just nu. Ja, bra. Det är bra. Det är mycket bra. Det är mycket viktigt. Det är oerhört viktigt. Efter nästan två timmars spel har Sverige ledningen på nytt. Nummer 2-1. Och det är i mitten på det här skiljesättet som Jörgen grundlägger segern, tycker jag. När han går från 7-7 till 12-8 i samband med sidbytet. En strong insats av Jörgen. I och med att Sverige vänder på laget och spelar Jörgen trea, så förutsätter man att Jörgen ska ta den matchen. Han har hårt tryck på sig och får gå ut mot Wang Tao som han fick stryka senaste matchen. Vinner. Ja, det är bra. Han gör sitt jobb, Jörgen. Han gör det med akkuratess. Snabb marginal. Det krävdes fyra setbollar innan han vann det första setet. 26-24. Det är styrkt andra, 21-17. Han vinner det tredje, 21-16. Han förlorar två matcher i gruppspelet, Jörgen. Båda stort. Både mot Gassien och Li Gunsang. Men nu är formkurvan stigande på Jörgen Persson. Det är klart. Han spelar bättre och bättre. Han rör sig bättre och bättre. Han missade ju de matcherna på stryk. Är det mer Jörgen som missar mycket? Okej, Gassien gör en mycket bra match mot Jörgen. Där kan han kanske inte komma in i matchen. Men mot Li Gunsang så är det mer Jörgen som missar. En härlig bild. Konsten att fixera en liten celluloidboll. Nästa match spelas.